Asteroid 4, en start hittar täten om båten för annan ledning för 1 Bilecki 4, Hunde Hill Arjo. Skrattikön för 7, Fire and Fury. Bergen, sillar jag. Skrattikön för 6, Sasha Kemp. Näst sist i klungan, 9, Boston Wise. Även som har positionen som spår. Allra sist i min 10, Chestnut Hill, där Magnus Huse tar ny sats och går med som 2 i tredje spår i ring på 9, Boston Wise. En längst fram, 3, Asteroid på väg upp till passeringen för 500 meter. Redan nu har 9 Boston Wisen åtminstone relaterat det till Bilecki. 9 Boston Wisen har fått kontakt med ledande 3 Asteroid. Ja, vi ser ju att Boston Weissel kommer ju kunna gå ner och vila lite här också för Per Lennarsson, men han är tufft nog att göra grovjobbet. Han har speciell stil, men det är så här han ser ut. Bäckström 3, Asteroid på väg upp till passeringen för 1000 meter, längre före 9, Boston Weissel. Landar ytter för 10, Chestnut Hill. Första 1000 efter kilometer, tiden 1.13,3. Asteroid går in i slutkurvan, längre före 9, Boston Weissel, som kämpar vidare i sin karaktäristiska stil. Där bakom som 2 i andra spår, 10, Chestnut Hill. 3, Asteroid har gått igenom slutkurvan, kollar först ut ur kurvan. Snart bara upploppsrakan kvar, försök i spåren från 10, Chestnut Hill, 8, Rome Pays Off. I rygg på ledaren, och det finns Mats Ljusen med 4, Hunde Hill Arjo, som är fullfritt fram, lägger ut i banan, 10, Chestnut Hill, och även 8, Rome Pays Off. 3, Asteroid, alltjämt i täten, 4, Hunde Hill Arjo, finns längre bakom, det är 3, Asteroid som håller undan, även om marginalen kryper, så är det. Ja, men Björn Goop kunde inte köra snyggt och försöka hålla in honom, utan det var bara att försöka hålla farten hela vägen in i mål. Det gick ju fort under slutvarvet och det var tufft av en treåring att hålla ifrån sig alla fyraåringar. Men det var en treåring som kom och utmanade också. Nej, det var en riktigt toppinsats och han fortsatte att leverera. Ja, en av travärldens bästa go-kart. Ja, det kanske är det. Han är liten och snabb och bara som en vettig på ledningen. 16,5 första 500, då var väl... Han hade ingen sätt att gå in på livet, men att de skulle slå honom då var nästan ingenting kvar. Jobbar på här, lille Asteroid tillsammans med Björn Goop. Vi ska titta på en sekvens i starten här. Vi säger grattis till kretsen kring Asteroid. Men vad händer här, Jennifer? Du får en närbild på Asteroid.